Welcome to the Howling Abyss. Oh, we should have Tom Kench. Oh, nice. I'll do freeway. Okay. Hello. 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 Åh, fy fan, vilket äckligt nu. Nej. Vad fan är det nu? Oh, fy fan. Va? Inte så sist. Vilket place? Åh, stacks. Nej. Äcklig kommer. Va? Va? Hur är det träffar den mig? What? Det där var bull. Den kroken. Vad fan är det fan? Hjälp! Får jag inte mina stacks heller. Åh nej. Han kommer. Gör honom. Kolla ut! Jag kan inte göra nej! Någon får göra något. Vad är bara en kent? In. Fan, går inte katten in för? Det är gratis kills överallt. Har katten hoppat så har de dödat allihop. Men fan, hur käkar man champions? Ultran. Men jag hade ult, men jag kan inte trycka ult. Vad ett jävligt clean play det där. What the fuck? Men du, jo, jag kan äta teammates, eller du kanske åt någon team. Nej men jag står ju bredvid den, jag kan inte trycka R på honom. Jag vill ju ta honom och spotta ut honom. Kolla, jag kan inte ta. Ja, du måste väl stacka på dem. Jag vet inte hur de funkar alltså. Jag vet inte. Ingen aning om hur den gubben funkar. Requires 3 stacks. Ja, stacks. Du slår basic attacker dem 3 gånger. Eller tunga räknas som stack också, tror jag. Jaha. Det visste jag fan inte. Är det nytt eller? Nej, det har alltid varit så. När det var han hade... när han äter upp folk på W var det också så. Oj, jag kanske inte fejtar in. Bitch.
flash. Du fucking jävla tåntar av den jävla ult. Och vänta. Det var med på något till. Ge mig något. Kommer oss. Och han åker in. Ja. Får jag ulti på mig? Åh, jag skulle vänta att jag fan har ult upp igen. Alltså vad fan, att man måste stacka ulten på dem, det suger ju. Jag slår dem 3 gånger. Ja, men jag får inte in. Du kan ju du kan äta upp teamet. I ja, fighting det är så. Rädda folk och sen ger en fighting kort. Nu spottar ut. Ja, du menar att jag spelar så att jag typ som Selena. Ja. Att Katarina är en så jävla face roll champ här, seriöst. Det tänkte jag inte på, att man kan spela med försvar och så. Med dubbel B-folk och knockar dem. Fan vad sugen han är alltså. Åh nej. Vem flög i? Katten. Katten. Åh, oh, vad kul. Han har krok uppe nu. Jag kan...
jag är våran enda gate. En gate. Ja. Katten måste göra någonting. Nej, Wukong för fan, han kan ju hoppa in med mig. Jag har ingen mana alltså. Skulle gått och dött när jag hade chans. Går jag dö nu förlorar vi in i sig. Och hoppet, hoppet. Hon går in med. Men då, nu får vi inte dö så då är det kört. Han har köpt ARAM eller han tar så mycket det. Köper han en vit typ full ARAM. Ja, han köper mig sist. Nu är han död, jag borde gå död nu alltså. Jag borde offra mig för att få ett kill. Gör det nu. Och hon missar ultin. Fan vilken nice shit här. Jävla build alltså. Jag kommer. Är det för sent? Jag har inga spel. Vad fan gör? Jag trodde jag kunde dö. Jag kan äta det. Kom. Jag behöver gå in och dö igen. Men jag tar tornskott. Är det dags att dra alltså? Innan han kommer och dör oss. Fan, han köpte han i squishy som förr. Wukong. Kukong. Över torn och guld. Kan jag ulta ända från basen ut dit? Nej, nästan.
får slå på någon så är ulti. Tack ju. Vänta där för att köpa något eller? Ja. Nu har du. Bräcker och rifar bara det jävla spjutet alltså. Vi är inte den bästa poken liksom. Ja! Nej! Jo, hon dör! Apjävel. Han dör. Win trap. Men nu kommer vi ha väldigt konstigt otidigt som fan. Han var inte så... vi gjorde eller? Jag spottade ut Katarina mitt i hela smeten med mig själv. Ja. Så fick hon in massa damage. Your inhibitor is respawning soon. Jag är så jävla fed och har så mycket damage, men det känns inte som att jag gör någon damage. Nej, det är häckande mig. Nej, inte häckande mig. Nautilus är ju längst fram liksom. Den är jävla ashen alltså. Fucking wits end alltså. Visst poken kom. Jag har inte oändligt med mana, det är det som är lätt. Du är ju typ på ska man bara fixa HP om man har dem. Innan de lever upp, innan man går dö. Nej, det finns HP här. Och vi hinner på naturen, kanske. Precis. Jag har sett Osh. Oh shit, jag blev uppe. Om vi spyr då. Och hon dör. Nej, hon kommer nu. Ja. Jag visste att de slog. Varför flashar jag? Jag tryckte fel knapp. Jävlar vad din hood är stor, Dino. Fuck off. Är den? Ja, fan. Du ser ju typ ingenting på mappen. Eller på skärmen. Fan, hade jag inte fuckat upp det så hade vi vunnit game. Eller vilka, nej hon kan inte göra. Kolla, hood scale 100%. Vad kör jag? Men det är typ bovig.
Minimappen har man ju på 100 för man ska se saker och ting, men resten. Jag tror jag har mitt på 50 typ, hälften. Ja, 50%. Ja, fan är jag. Ja, det känns som fel. Ja, nu är man ju fullgerad alltså, men nu gick de och dog. Fan, vilket jävla game alltså. Jag känner mig så jävla, alltså hon är så jävla dålig. Och du fan one-shotar henne alltså. Ja, jag vill inte bli påflashad nu alltså. Det blir inte kul. Oh. Får vi det på hand då är det fan över. Åh nej. Oh. Fan, jag spammar för mycket ability, så jag har ingen mana kvar. Nästan. Jag fuckade allt för den där snubben, han var tvungen att använda sin flash. Rockar. Jaha, det är han. Han är inte lägga ult, fuck. Jag skulle ulta där och ta ner båda tornen och ta bort minion som jag hann inte. Det är lite rätt one shot. Jag vet inte om jag vågar sälja skorna alltså. Jag kommer bli slö som en jävla dår. Nej, fuck. Gjorde du det? Jag vet inte, jag ska köpa item. Vad behöver vi? En till. Nej, man kan köpa en till rabbologi. Vad ska vi ha? Protection kan. Nej, Lich Bane ska vi ha. Fy fan vad vi ska one-shota Nexus alltså. Nu är jag slö. Fy fan. Farligt. Eller är det farligt nu? Alltså. Alltså får han nu typ upp en knocka på typ mer än alltså två pers, då liksom one-shotar jag alla. Jag borde ge dig sex. Han försöker predikta mig, vet du, han vill verkligen ha in mig. Krokar han mig så är gamet över. Vänta, offa skor. Åh. Men hade han åkt in här så hade de förlorat game. Ja. Alltså lyckas han kroka någon annan än mig så förlorar de gamet. Man inte om han åker in för långt. Åh, oh, fy! Efter dem. Alltså rippa, vad roligt. Jag kastar han rakt in i spjut. Jag kan inte komma runt just nu. Nice. Ett extra kill. Vänta, jag måste starta, jag kommer.